Det digitala slaveriets införande bryts nu sönder allt snabbare. Det moderna kriget består av 80% informationshantering, 15% ekonomi och 5% kinetisk militär verksamhet. Och det går inte längre med falska flaggor som förevändning för stora militära interventioner. Den tiden är för länge sedan förbi. Sista gången det var möjligt på en lite större skala, det var 2001, den 11 september. Idag är det den 22 februari 2021. Och då, mina vänner, nu är det dags för måndagsmys. Ja, det är minsann en händelserik tid, och den här måndagen kan komma att innebära en hel massa saker ur ett förändringsperspektiv. Det är många, många, många perspektiv som konvergerar till en och samma punkt. Ända från mars, alltså inte månaden, utan planeten, där man landar med en sån här robot. Vilka finns på plats på Mars numera? Ingen behöver bli förvånad. Det är samma gemensamma nämnare. Till Texas. Till Myanmar. Till valprocesser. Till banksystemet. Till kraftförsörjningen. Och glöm inte telekominfrastrukturen. Ni ska ha, som vanligt, det största tacket för att ni hjälper till och sprider ljuset från verkligheten och hjälper till med det här stora folkbildningsprojektet som alla börjar förstå är rätt så rejält. Vi har att göra, om man så säger. Och folkbildningen i Sverige har ju varit vad den har varit, helt enkelt. Och det ska vi avsluta det här med också. Vi ska tillbaka dit. Vi kan säga att det är från mars till folkbildningen då vi ska. Och inom sekten då så växer misstanken, som sagt, ganska dramatiskt. Det var ju lite raljant skrivet naturligtvis, att även elmarknaden möjligen kan vara lite Stockholmsbyråkratiskt riggad. Och det är väl ingen som egentligen motsäger det i någon stor omfattning längre, utan det förstår alla vad det här är för någon lek. Och som sagt, det har varit riggat här och det har varit riggat överallt annars där man har kunnat rigga saker, för det har ju så att säga varit det signum som man har verkat under utan att synas hela tiden. Det är svenskt och svenskt och Stockholmsbyråkratiskt överallt. Och såklart, omvärlden som bekämpar det här, de förstår att uttrycka sig i metaforer och analogier, och det gör de med förtjänst. Och det är solgrävlingar och så vidare. Och fransmännen tycker att det här kommer från Skandinavien numera. Ja, vad ska man säga? Det blir som vi har sagt, helt enkelt. Och det är väl bara att konstatera det, att för miljonte gången så är det ingen i det svenska etablissemanget i Rosenbad, det lilla horhuset på prärien då, men den intellektuella prärien skulle vi kunna säga i alla fall. Ja, det är ingen i det sammanhanget som ställer sig upp och säger vad som är det övergripande problemet. Och vi ska ta upp lite grann om det här med då migrationsfrågor också, för det är många som undrar över det. Och ja, som sagt, vi kommer till det också i det här. Som sagt, tack för att ni stödjer oss på
Swish och Patreon, att ni följer kanalen och ber era vänner prenumerera på den och att ni fördjupar er. Det är det kanske mest centrala i det här, och naturligtvis att ni följer på Telegram också och knyter ihop det här så att ni kan korstabulera i sekvenserna. Det där ett sektmantra kallar vi det för, såklart. Men de är inte så glada alla på det här som vi gör, men det gör ingenting, för i omvärlden är man jätteglad för det vi gör. Det vet vi alldeles garanterat att det är på det viset. Och den teater som har, så att säga, det pågår ju lite opinionsbildningsmässig teater även, så att säga, spela med i det här, alltså ducka undan smällen och sen under sådär. Men det är en strategisk planering bakom alla utvecklingsförlopp vi kan identifiera i omvärlden nu. Det är alldeles säkert. Och det här kommer att bli väldigt bra. Och det är naturligtvis tråkig historia att det ska behöva gå så långt. Men det är väl som det är. Och nya aktörer kommer att visa sig på scenen nu, vad som kommer. Och även på tal om Mars så kommer ju den här Space Force, som faktiskt inte håller på så mycket med just rymdresor på det viset, utan mer med telekom historier, alltså telekomkriget. Och ja, vad ska vi säga, det är tydliga signaler ute nu, och det har man gjort med flit för att kratta manegen opinionsbildningsmässigt. Vi har sagt det här i jättelänge, eller långa tider, och ja, det är faktiskt riktigt trevligt att se hur snabbt folk vaknar nu. Det är jättebra, är det. Och det är lika beklagligt att se hur många klamrar sig fast vid sina vanföreställningar. Men det är kanske någonting som, ja, det ligger i sakens natur. Nu börjar den psykosociala ofärden att gå i taket, helt enkelt. Och det har vi sagt att det skulle bli ett enormt problem, och det problemet kommer vällande här nu. Det är ju inte så mycket att diskutera om vad det här kommer landa i, faktiskt. Och idag så fattas beslut i, eller ska i alla fall den högsta domstolen i USA ta ställning till, om huruvida man ska fortsätta med de här utredningarna om valfusk. Och det kan man ju säga blir en rätt så allvarlig fråga. Det spelar ju kanske inte så att säga jättestor roll om de visar att de är jättekorrumperade då, och så att säga inte fortsätter det här i takt med att bevisningen ändå växer lavinartat i de bredare lagren. Det är ju mest ett problem, kommer ju bli ett problem för högsta domstolens egen trovärdighet att hantera vad det lider i så fall. Och längst bak finns i alla fall det alternativet att en militär intervention kan alltid styra av det här, och det här har man ju så att säga hanterat genom de här exekutivordrarna tidigare. Och ja, vad ska man säga, det kommer fram. Och som jag sagt hela tiden, man ger sig inte in i den här typen av hantering där det handlar om att ta ner en global företeelse som har korrumperat och infiltrerat rader av länder, eller den större delen av länderna på jorden, på så sätt med den här Stockholmsbyråkratin. Det gör man inte utan att ha en väldigt noggrann planering strategiskt. Det gör man inte. Och det är naivt att tro att man inte har tänkt på det, helt enkelt. Och därför ser vi de här riktigt konstiga grejerna komma upp nu. Och det är en brytpunkt. Den här veckan kommer att bli extremt dramatisk, och den kan bli extremt dramatisk redan idag. Och ja, vi har väl att se fram emot först och främst det här beslutet i högsta domstolen, som kan, så vitt vi kan bedöma, gå åt båda håll. Men som sagt, det är ingen katastrof om det inte blir så att man väljer att, alltså, förespråka vidare utredning av det här. Men om det skulle bli så, så har man naturligtvis satt ribban för Marcus Oscarsson och dem på ett annat ställe än vad de
tycker den har suttit tidigare. Och det ska man väl tänka på, att då blir det trovärdighetsproblem big time, helt enkelt. Och där står vi nu. Och ja, det är ganska så uppenbart vad som händer med NATO till exempel. Och vi har gått igenom det massor med gånger också. Och ja, det är klart att ekonomin är vad den är, men det är på grund av skuldmättnaden. Och betalningsförmågan kommer ju naturligtvis inte att öka dramatiskt. Bara för man tar bort de här restriktionerna. De här restriktionerna är ju så att säga en kuliss för att få det att framstå som att det är den här covidiotin som ligger till grund för den ekonomiska nedgången. Och det är alltså inte, utan det är skuldmättnaden som är orsaken till det. Och ja, de flesta som följer den här kanalen vet de här sakerna, och det är liksom inget konstigt i den delen. Vi har den här frågan om de här adoptionerna, och ja, varifrån kan det månne ha sitt ursprung? Det är samma gamla modus operandi. Det är administrativt fusk och mygel och korruption i de här systemen. Det är våran barnhandelsminister Lena, eller Sveriges barnhandelsminister Lena, hon står nu som en, ja, jag vet inte vad, ett riktigt rundningsmärke. Och det kan väl inte vara så roligt kanske att behöva framställa sig själv så där, men sannolikt är det väl så att hon tog väl liksom en liten covidpaus, va? Var det inte så? Och reste lite, gjorde hon inte det också? I vart fall så kan vi vara säkra på att Lena har instruktioner hur hon ska förhålla sig till olika saker. Det är alldeles säkert. Och de kommer inte från Sveavägen 68 eller från Rosenbad. Så är det också. Samtidigt som de måste upprätthålla kulissen för att inte opinionsbildningen ska börja gå i otakt. Det kan bara bli så mycket output som manegen klarar av att hantera. Klimatet måste anpassas, det måste tas steg det här. Det är uppenbart att Texas har problem med vädret. Det är uppenbart att fingrarna finns i burken från Investors sida och ABB och Ericsson. De här gemensamma nämnarna, de finns överallt från Texas till Myanmar och ja, Mars, om man nu vill också. Sådär, så att ja, priserna blir vad de blir, och det här har man då valt att exponera nu opinionsbildningsmässigt, och för att folk ska förstå, det här är ju konstigt. Vem är egentligen som är skyldig till de här dumheterna? Vem är det som ligger bakom de här vindkrafthistorierna? Hur kan någon vara så dum som man sätter upp vindkraft när det kan bli jättekallt? Det går ju inte de där. Det blåser ju mycket sällan också när det är kallt, och de här isar ju igen då som vilken flygplansvinge som helst. Och ja, de miljövännerna tycker att det är jättebra, men då måste man ju ha då en liten flaska glykol då som man häller på den här då, så snurrar den så att den inte går igen, på tal om att slåss mot väderkvarnar och sina egna föreställningar om vad som faktiskt är bra och inte bra i verkligheten för människor på lång sikt. Det är bara att konstatera att det här har blivit snett, något så in i helvete. Och nu ska vi hämta hem alltihop på en gång. Och det blir ju så att säga en rätt så att säga väl tilltagen uppgift. Så kan vi uttrycka det som. I Expressen försöker man naturligtvis, i ena delen då försöker man upprätthålla det här, och i andra delen så är man tvungen då att andas och stacklet i åtdraget. Och då har vi någon Patrik Kronqvist häromdagen då som tycker att Putin-regimens prundlingar i Ryssland är ett hot även mot Sverige. Det första vi måste göra är att sluta tvätta deras pengar. Ja, ja. I 100 år alltså tycker man att vi har tvättat de här pengarna då. Ja, och det kan man ju kanske säga att vi har, men ja,
Det borde väl kanske vara så att vi borde kanske sluta lägga oss i Rysslands inre angelägenheter och sluta att infiltrera och korrumpera det ryska samhället, och vi sluta att försöka att destabilisera Ryssland och sluta att försöka väcka Rysslands fientlig opinion på osakliga grunder. Det kan man ju tycka att, ja, det är som vanligt, det är precis tvärtom det här då. Men när de här artiklarna kommer så är det givetvis så att det här är ju gjort med ett syfte att skapa en viss given opinion. Och då kan man säga att det effektsökeriet blir väldigt, väldigt uppenbart nu. Och det är väldigt, väldigt tydligt att man skjuter med flit långt över mål. Det är för att folk ska reagera och säga, det är ju inte klokt. Det är inte klokt. Och ja, svenska medier anklagar utländska politiker för nödvändiga framprovocerande beteenden. Som det har varit den djupa staten som har initierat då för att dölja sina egna syften, eller sitt eget syfte. Och ja, och det är det syftet man uppger som varande det syfte som utländska politiker har det. Så i det här fallet så är det Vladimir Putin som tvättar pengar för att finansiera rysstrålfabriker i, var det nu är någonstans, i andra länder då. Som saboterar och har sig där, och det är liksom inte Facebook och de här grejerna som gäller längre då, utan då har man valt att peka finger. Man hamnar då i den här opinions- eller polariseringskulissen, och det är, ja, man får nästan vara, ja, död om man inte ska begripa att det här är en del i det här folkbildningsprojektet. Det är uppenbart och det går liksom inte att diskutera om egentligen på det viset. Och ett exempel är ju då att de här strömavbrotten i Texas, det är naturligtvis ingenting som drabbar Ericssons fabrik i Texas. Och att de på Ericsson inte skulle känna till att ABB fanns inom samma företagskoncern, det är väl kanske, ja, det är kanske inte så troligt. Och ja, vi har sett det här under lång tid och vi har beskrivit det under väldigt, väldigt lång tid också. Och de flesta börjar tycka det är helt otroligt konstigt att inte världen reagerar. Jo, det kan man ju tycka. Eller så någon skrev, nu är ju för fan ABB på Mars också. Ja, men så är det liksom. Det är så det är. Så illa är det faktiskt. Men ja, vi kan ju i alla fall konstatera att i amerikanska medier börjar dyka upp små bilder på krigsherrar, eller om man ska säga Lord of War och så här. Och en viss ABB-dominans när det gäller kraftförsörjningen och så vidare. Det är som det är nu. Och när man frågar då om den här Ericsson-chefen i Louisville där, så ja, han känner väl inte till om det här, eller rättare sagt, man känner inte till på ABB om det här har drabbat Ericsson och så vidare. Och det kan man väl redan där säga att det, ja, ja, och det här är en viktig fabrik i USA, och då vill man alltså inte höra talas om det här. Och, ja, nej, men då är det väl vad det är då. Kan vi konstatera lätt. Och det är ju ingenting att säga egentligen. Det mesta är ju så att säga sagt i de här delarna. Och ja, vi väntar väl så att säga under dagen på det här beskedet. Det är väl, kan man ju säga så här också, ljuset av det här beskedet från högsta domstolen, så är ju alltså Sidney Powell och Lynn Wood stämde av Dominion. Det är ju naturligtvis någonting, den rättsprocessen ligger ju i också. Där kommer det ju komma upp teknisk bevisning på om huruvida det har förelegat valfusk eller inte. Och det är ju en sån grej som, den kommer ju senare. Och det har ju högsta domstolen naturligtvis varit, det är högsta domstolen naturligtvis väl medveten om. Och det är naturligtvis en sån sak som kommer att påverka det här beslutet. Och lägga till ytterligare kan man ju säga då att dessutom så har man då på sina håll, om det var Michigan då har man ändrat röstlängderna efter
och tagit bort 177 000 röster efter det att röster hade tillgodoräknats Joe Biden i det här och minskat det där. Så det är en rad sådana här grejer som har kommit till nu som inte, det går ju inte att diskutera emot. Det är så, är det bara. Och det är naturligtvis ingenting som gör det lättare att bara avfärda de här delarna som ligger i högsta domstolen nu, eller i alla fall de delarna som kan tas upp idag. Men det kommer ju flera naturligtvis, och efterhand så ökar ju trycket här. Det går inte att förbese att de här tekniska grunderna faktiskt föreligger. Så är det bara. Och sen finns alltså hur mycket vittnen och övriga omständigheter i sak som styrker att det faktiskt inte har gått till som det ska. Och då kan man ju säga så här, att hur pass president är då egentligen Joe Biden om högsta domstolen idag skulle säga att det här ska utredas vidare. Inte så mycket kan man väl gissa på. Men samtidigt är det så här, det är ju samtidigt praktiskt att ha honom på plats. För han gör ju faktiskt saker som han rimligtvis inte gör för att gynna sig själv nu. Utan det blir tokfel för den djupa statens vidkommande. Och ja, han får skulden för en massa saker. Och på så vis kan man ju så att säga att han brukas som nyttig idiot. Och det ska man inte underskatta betydelsen av heller. Det kan ju finnas geopolitiska perspektiv ur vilka man kan faktiskt dra en ganska stor nytta av att ha en president som man ska plocka bort. Och det är väl det som ska ske då på det här 25:e tillägget som den förre presidenten Donald Trump sa skulle ske med Joe Biden. Och ja, det är väl frågan om hur det här ska spelas ut helt enkelt, i vilken ordning. Och det beror ju på då i sin tur på hur respektive lands konstitutionella grund är beskaffad. Och sen får man ju så att säga använda olika länder till olika uppgifter så att säga, med ett opinionsbildningssyfte i eller bakom åtgärden. Och för det här måste ju så att säga koordineras internationellt för att kunna angripa den här strukturen och göra sig av med den. Det är ju alltså allt ifrån banker till ja, NATO till, jag vet, ni vet själva liksom, det är ju, ja, det är liksom alla komponenterna i det moderna kriget, skulle man kunna säga också. Och det är ju så att det här är ju precis som det här, ja, där Pareto-teorin då, att några få drar med sig de många, eller fler då som drar med sig de många då. Och då kan man ju säga så här, att det kan man ju vända på det här, eftersom det går inte längre att köra från det hållet där man så att säga gör en falsk flagga och sen får man opinionsbildningsmässig grund för att göra en stor militär intervention, det vill säga ockupera ett land, eller Hitler rullade in hit, eller USA gick in i Irak, eller whatever där. Så går det inte att göra längre, för sen kom plattformarna, och då är ju så här, kommunikationen på horisontalplanen blev alldeles för snabb. Så det här, tiden sprang ifrån direkt alltså. Och även om plattformarna i sig från början var avsedda för, ja, och spionera på befolkningen eller övervaka befolkningen och kontrollera befolkningen och här, så blev det ändå så att det blev en möjlighet att kommunikationen rördes för fort. Och det gick inte att hantera på det viset. Och i det fönstret befinner vi oss, och det fönstret blir allt större nu. Och det är vi ju väldigt tacksamma för att vi får vara med om och uppleva den här tiden. För det här växer ju ut då naturligtvis, och det är klart att när Spotify då, som stängde av Donald Trump då, och den här grundaren då, Daniel Ek, han tänker köpa en bostad, och när Expressen blir tvungna att slå upp då att Görings okända besöker Daniel Eks drömbostad, då är det som att historiken bakom Hermann Göring och Sverige är ju vad den är helt enkelt. Och allt ifrån då att han efter första världskriget då, eller efter Ölhalskupp och såna här grejer då, försökte, ja, han försökte som flygare då här i Sverige då mot ABBA och bland annat, och höll väl till företrädesvis nere i Östergötland då, i de här
trakterna där han då träffade sin blivande fru. Och sen finns det en massa historier här med Långbro, och han försökte ta liv av sig en gång och blev faktiskt räddad av en judisk läkare i en vak där också. Det var ju, finns massa sådana historier om det där. Men icke det, och det är lite av poängen också, för när man börjar lyfta upp de här historierna, då blir rätt många saker rätt konstiga ur de gängse historiska perspektiven som vi har fått oss till livs. Det finns inte en chans att man tror på de här larviga sagorna längre som vi har fått oss till livs. Alltså det är inte möjligt. Inte på något sätt. Vi har en rad andra gubbar och personer som spelar roll, och Joe Biden, han tänker att han publicerar en rapport om Khashoggi-mordet den här veckan. Och man antyder väl att det förmodligen är kungens fel, då är det inte MBs fel kanske då, eller hur som helst, är det inte hemligstämplad. Och vad den där innehåller för någonting, det vet ju inte vi, men det är i alla fall säkert att den innehåller någonting som leder till någonting annat, eller gör någonting annat omöjligt eller möjligt. Sådär. Så någon form av förändring eller vattendelar i den delen, det kommer absolut med den här rapporten. Och vi har som sagt inte uteslutit på något minsta vis att Khashoggi är lindrigt död, om vi säger som så då. Det är så att det var en vapenhandlarfamilj och han hade jättestora insikter eller förståelse för Muslimska brödraskapets olika delar och hur, så att säga, vapenhandeln finansieras. Och vi har som sagt tidigare nämnt att vi ska nog inte helt utesluta att den libanesiska centralbanken figurerar också i den meningen och sammanhangen. Det är nog inte helt otroligt då. Och det är ju som sagt, det var ju så mycket svårare då för SEC, alltså Security Exchange Commission då, att hantera den här frågan eftersom det var centralbank, och då blir det ju liksom en annan geopolitisk signifikans på insatsen som man kanske inte kan hantera på alla sätt. Det är som sagt 177 000 röster som försvann i januari efter att Biden vann i Michigan med 154 000. Det är som det är med den saken, och det är också en sån sak som Högsta domstolen kommer vara medveten om när de ska fatta det här beslutet. Och det är möjligt ändå att de kan hålla emot. Och det i sin tur är ju som Lynn Wood säger, att de kommer ju bevisa hur korrupta de är då i det här. Men det spelar ingen roll, för på slutet kommer det bli rätt ändå. Och som jag har sagt länge, det är alltså bättre att det här går genom domstolarna. Och till de som säger att det inte skulle bli strömavbrott eller vad man ska säga. Nu blev det ju strömavbrott i alla fall, men utbredningen av strömavbrottet behöver ju naturligtvis inte vara större än att det räcker till den opinionsbildning som skapar förståelse för vilka entiteter eller vilken entitet det är som faktiskt är gemensam nämnare hela tiden ur alla perspektiv så här, över sekvenserna. Så. Och det här är ju inte sådär jättesvårt när man har hört det 50 000 gånger. Och Joe Biden, han anslöt till Parisavtalet igen, sägs det. Och men frågan var väl egentligen det här med Joe Biden då. Vad är det där nu då? Är han president eller inte president? Är han insvuren på riktigt? Sitter han i Vita huset överhuvudtaget? Ja, det gör han nog inte i alla fall. Men är han president då? Och i någon mån kanske man kan betrakta honom så, det andra kan man definitivt inte betrakta honom som president. Och ur det perspektivet att han skulle vara inblandad i en rad olika högmålsbrott för att ha blivit president, då kan man säga så här. Då är det tjurigt. Då är det tjurigt. Men å andra sidan igen då, eller ytterligare sidan, kan man ju säga så här. Att ja, men han måste ju ha förhandlat, han är inte dum i huvudet. Det vet man ju inte, men om man ska ta honom på 25 kanske han inte är så big i huvudet ändå. Och så vidare. Det finns hela tiden en rad olika alternativ. Och man har ju planerat strategiskt för de här olika omfallen beroende på hur parten, motparten också förhåller sig i det här. Men kanske framförallt beroende på hur långt fram i
så att säga, utvecklingen i sekvenserna ur varje perspektiv man har kommit. Hur ser manegen, opinionsbildningsmässigt ser manegen ut? Krattningen där. Är det läge att börja så här nu? Eller måste man kratta bort lite mera sten? Eller? Och så vidare. Det är lite det man måste tänka på här. Och här hemma borde det ju gå ganska snabbt nu på slutet. För det är ju som jag sagt, alltså det finns ju inget... Jag menar, om det blir ett uttalande om att när man ska fortsätta med det här valfusket, då vet vi ju att alla svenska medier har ju faktiskt sagt att det har varit valfusk. Eller inte varit valfusk. Och vi får väl hoppas på att den amerikanska högsta domstolen säger att det ska vara vidare utredning, att man skäller grund för det då. Det kan man ju gissa i alla fall att de kanske har då. Och det innebär ju att de svenska medier får fram med någonting som inte i alla fall kan liknas vid sanning för någon mik över skonummer alltså. Det går ju inte. Det är ju helt omöjligt. Och då kan man väl ytterligare vidare säga då att ja, vad konstigt att de börjar nämna Wallenberg vid namn helt plötsligt. Och då kommer det ytterligare ett perspektiv på det här. Då konvergerar det också in mot en och samma punkt. Eller så kanske vi ska säga. För oss som är svenskar då då. Och det är väl, ja, det är ju lite svårt att förstå att det här har varit alltså hur länge som helst. Och ingenting har hänt. Det är ju märkligt alltså. Men som sagt, det är 200 år sedan i Kina och det är klart att det är ju lång tid. Det får man ju hålla med om. Och ja, det är inre omständigheter överallt. Och detsamma gäller ju globalt. Man kan säga att 1890-talet då slogs det klorna i så att säga stora entiteter eller länder då i det här. Men då var det fortfarande England så att säga som var en dominant faktor i det här, och det var ju liksom ett jättebedrägeri i sig. Men eftersom de sådär lite obegåvat som vi gick igenom förra gången då med Napoleonkrigen, man lärde sig ju liksom ingenting av det här, ganska viktiga informationsfördel, och för, annars tar man ju lätt den här ekonomiska delen av det moderna kriget och sen så har man det ekonomiska övertaget, och det gör man ju naturligtvis inte under fanor, buker och trumpeter och höga knäuppdragningar, utan det gör man i stilla tysthet, och när vederbörande då som sitter på makten upptäcker det, då är det för sent. Då är de redan överflyglade och kringrända i ja, alla upptänkliga varianter. De har ingen handlingsfrihet kvar när väl de upptäcker det. Ursäkta. Och det är naturligtvis vad som har för sig gått i det här. Det har gjorts, ja, noga helt enkelt. Man går ut och säger i de här adoptionssammanhangen på det, ja, så att säga, på det bästa av Stockholms byråkratiska sätt att ja, det är konstigt det här, och man vill klarhet i vad som egentligen hände i Chile och välkomnar en oberoende svensk granskning av adoptionerna i Chile. Det är så typiskt svenskt som det går, alltså Stockholmsbyråkratiskt, som det någonsin går att uttrycka. Och det är en kanske bra grej att börja tänka lite på det här med överförstärkningarna. Det här oberoendet. Ja, men, normalt sett skulle man kanske kunna tänka sig då, men vi ska ha en partisk och egennyttig utredning, det skulle ju låta dumt. Men att man behöver förstärka att den ska vara opartisk. Vad säger det om utredningen egentligen? När ingen förväntar sig att det ska vara en partisk utredning. Utom den som säger att den ska vara opartisk. Det är ju liksom själva... Det är ju opinionsbildning det också då. Och varje gång man får syn på sånt där, då måste man tänka efter, vad fan säger han så där för? Vad beror det på?
Och, men det där börjar ju ni se hur bra som helst. Och det här är ju, som vi sa då, en grej som går bak under, som sagt, ett par hundra år. Och England var en stormakt i det här och man skapade de här skatteparadisen eller offshore banking systemet då i under då den brittiska kronans fögderi. Och det gjorde ju då att man kan tänka sig att de här som har jobbat på SEC då, eller den här Security Exchange Commission då, eller committee, de måste ju ändå upplevt en viss frustration, för det har ju gått liksom oj. Och om vi säger så här, det här är väl inte kanske någon sån där byangelägenhet i Västernorrlands inland då, den här SEC, utan det är ju en lite större apparat då, med förmodligen rätt många tiotusental anställda. Och några av dem är förmodligen inte helt ohedliga som en Stockholmsbyråkrat sådär, utan de är kanske till och med rättskaffens på det viset när det gäller moral och det här. Och då kan man ju tänka sig, det måste ju varit lite frustrerande om man då under väldigt lång tid upptäcker att det här drar pengarna igen alltså. Och de ska ju alltså då från SEC:s sida, då ska de se till då att man inte håller på med svarta pengar i dollar alltså då, och penningtvätt alltså. Och det är ju klart, det är ju det man har de här skatteparadisen till. Att göra pengar svarta och att tvätta svarta pengar vita. Det är ju själva, det är insynsskyddet som är själva. Det är någonting som ska döljas alltså med de här. Och Meghan Markle då, hon, ja, hon är ju den amerikanska prinsessan på vift. Och gör ju då som amerikansk medborgare att den här SEC och IRS har rätt att granska hennes andra hälfts ekonomiska situation och den familjens situation, och vips är de inne. Och då kan man väl livligt föreställa sig att det måste funnits en och annan intresserad medarbetare på SEC och även IRS som faktiskt ville se inne i det här offshore-systemet, skatteparadis. För de lär ju ha sett det tidigare, så att säga, och stött på patrull där. Det måste funnits eller finnas rätt många sådana här. Och man kan väl tänka sig då att när Panama-papper och sånt här börjar dyka upp, så är det liksom en liten så här prefab för det här som kommer nu. Så är det ju också. Det här med Juan Fonseca alltså. Och det kommer ju inte saknas kopplingar till de här stora bolagen. Och ja, Swedbank och SEB väl, behöver vi kanske inte nämna, men om man tänker så här, fiskögat på Telia och Ericsson, och då blir det liksom inte jätteovanliga de här mutsammanhangen heller, ABB inte de heller då, utan och så vidare då. Det här kommer ju liksom att, eftersom det är då så att säga en investorepidemisk företeelse, eller Stockholmsbyråkratiskt då, vilket är ungefär samma sak då, så kommer det naturligtvis föra med sig en rätt så vittgående omfattning av konsekvenser för det här landet. Och då kan man ju också tycka, det är ju nästan förfärande alltså att se att inte en enda politiker gör någonting alltså. Säger inte ett ord. Ja, då undrar man ju hur djupt i skiten måste man sitta om man ändå väljer att hålla käften i det här läget. Det är ju otroligt. Helt otroligt är det. Det finns ingen som är så rättskaffen som de alltså, vi tar bladet från mun liksom. Vi spar den här tiden, utan vi kör så här, och, eller så här är det ju. Nej. Ett är värre alltså. Och de som säger någonting, de gör det på grund av att de är tvingade. Och vi drog naturligtvis upp en massa vågor då när vi sa är det här med migrationen och invandrare. Men det är ju liksom, det här är ju inget nytt. Alltså, den demografiska politiken kan man ju tala om. Alltså, alltså ska man ha många i ett visst politiskt segment, och då vet vi ändå att de här politiska segmenten kontrollerade, man gör ju ingenting som man tappar kontrollen på. Det är ju liksom på allvar tror att den som initierar migrationsrörelserna bedömer sig förlora på det.
Så är det ju inte. Och sen att inte nu inte begripa, om vi då med hänsyn taget till vad vi har sagt idag då, eller, och sagt några gånger innan, att man då inte skulle begripa då att det här, politikerna har inget att säga, det är liksom en och samma part där, det är Stockholmsbyråkratin under finansfamiljen Wallenberg, alltså det bolaget Investor som bestämmer här. Punkt. Slut. Att då Investor skulle bedöma sig som förlorare på att starta de här, var med och starta konflikter i olika länder för att kunna lägga kontroll på ekonomin, för att kunna etablera de här företagskontrollen över olika, ja, till exempel telekom, naturresursvinningar, kraftförsörjning och så vidare, för att så att säga sedermera kunna ta informationshanteringen också, i den mån man inte redan hade den. Jag menar, varför tror någon att de skulle göra någonting där i de länderna som skapar migrationsrörelser och försämrar någonting för dem, alltså för dem i Sverige? Men så är det ju naturligtvis inte. Den här migrationshistorien, alltså redan på 1800-talet när Vilhelm Moberg, som han beskriver då i den här serien då, Utvandrarna, invandrarna, nybyggarna och det här. Jag menar, han hade fullt klart för sig vad det här var för någonting. Och det var inte så få heller som hamnade i New Sweden som det begav sig. Delaware alltså. Joe Bidens hemstat. Och det var ju så att varför flyttade de? Jo, det var ekonomiska svårtider eller ekonomisk svårmod här. Och det i sin tur berodde på att man krympte den cirkulerande penningmängden efter Gustav den tredje. Mm. Kan bankerna haft något att göra med det då? Jo. Så kan det ha varit. Och ja, det är ju som det är. Som sagt, migration är ju någonting bra i sin riktiga tappning då, eller verkliga tappning, eller så, ungefär som demokrati. Vi har aldrig haft demokrati. Inte i närheten ens. Men vi ska absolut prova hur bra det fungerar, tycker jag. Och vi har aldrig haft migrationsrörelser som har varit någonting annat än politiskt syftande konstruktioner. Det är politiskt effektsökeri i det här. Och de som flyttade från Sverige, det var naturligtvis inte de som hade så att säga den minsta handlingskraften och drivkraften. Och de som blev kvar var så att säga lite mer lätthanterliga i den meningen. Det ska man tänka också. Det finns naturligtvis ett syfte med vilka man flyttar och varför. Vilken effekt söker man med en viss kategori i det här. Företrädesvis då i det landet de emigrerar till, eller migrerar till då. Och det måste man också tänka på. Men om nu det här är en politisk styrd teater, hur kommer det sig att de här människorna eller då politiska företrädarna som ska hantera just de frågorna och har haft det liksom som ledande fråga under hela det här partiets politiska liv aldrig talar om det här. Vad är egentligen fundamentet? Ja, men om man tar bort den där migrationen så blir inte ekonomin minsta bättre. Skuldmättnaden är vad den är och räntekostnaden också. Det försvinner inte en skuld på grund av att det försvinner. Och vi kan inte försörja den här räntekostnaden. Enda chansen vi har haft att försörja räntekostnaden likviditetsmässigt har ju alltså varit att öka den offentliga konsumtionen genom skuldsättning i det här. Och det är ju vad som har skett. Och då på det sättet då har man då, genom att förse de här människorna som kommer hit med bidrag då, då har man ju ändå fått ut pengar i realekonomin. Det var ju naturligtvis inte det första alternativet, men det var det enda som återstod. Så långt har det gått.
Och det är väl inte så mycket att be för egentligen. Det är bara det att man får nog inte tro liksom att någon kommer att börja adressera det här bara för att den kommer till makten. Jag menar, då är det ju helt meningslöst att komma till. Vad ska den med makten att göra? Jag menar, om människor ska vara medvetna och kanske ha demokrati och de här grejer, då är det upplysning som är vägen dit. Så att de förstår vad det här är för någonting. Det går inte annars. Det är så, det är hål i huvudet rakt av alltså. Och ja, vad ska man säga? Det är... Ja. Det är viktigt att förstå att... när det gäller de här grejerna som händer i omvärlden också så är det samma adress på dem. Och det är ju själva fan då att vi fortfarande ska sitta och diskutera om det här med migration hit eller dit. Och det är som, om man nu har den, alltså säga, föresatsen eller beredd att gå så långt och göra sådana saker. Ja, men då, hur kan det möjligen komma så att det kommer våldsdårar? Men kan det möjligen vara så att om man, då vill man ha våldsamheter här? Det tror fan det. Och de här smugglas hit också. I containrar och så vidare. Och det finns samma jävla rederi och samma terminaler. Och så vidare i all oändlighet alltså. Som sitter ihop med Tullverket. Och så vidare. Vars generaldirektör ringde om Estonia. Så här. Ja, men det är liksom... Man får, om man tänker efter lite grann så... Det är ju så att det sitter ju ihop. Och de känner varandra. Och det är så hela tiden. Nu börjar ju resten av världen se att det gör det. Och då är det ju lite så att... halvsekt alltså. Att det håller jag absolut med om, att det är halvsekt. Och konstatera att de som sitter och ändå ser allting och kan namnen på alla de här grejerna vägrar att inse att de sitter ihop när omvärlden faktiskt visar och talar om att titta, det sitter ihop. Det är lite svenskt, helt enkelt. Och, men som sagt, det är ju så att det här divergerar, va? De som förstår bättre, de förstår så in i helvete mycket bättre, och de som vägrar, ja, de håller sig hårdare fast istället vid de här föreställningarna. Och när de inte orkar hålla sig fast längre och faller, då faller de ju. Så. Då finns det bara mörkret kvar, då vi ska säga då. Och det är ju naturligtvis någonting som är över hela världen, fast kanske inte i samma omfattning och utsträckning på det viset. Iran är ju alltså, som vi har sagt många, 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 många gånger då, någonting som har varit, ja, det var kolonialiserat i också då, som var ju då lite mera, ja, om vi ska kalla det för mer självständigt då, men 53 efter Mossad, men det var ju inte naturligtvis inte det heller då, utan det var brittiska oljeintressen som så här stod för en stor del av exploateringen av Iran då tidigare. Och ja, den djupa staten är alltså inte obetydlig i Iran på något sätt. Alltså de är återigen för miljonte gången ett verktyg för den djupa staten att skapa, för att skapa polarisering och så att säga politiska ytterligheter. Alltså det har varit religion under hela 1900-talet. Det är inte exakt skitsvårt det här nu. Alltså det hade inte funnits någon sunnisekteristisk extremism och inte någon shia-extremism heller. Om inte den djupa staten och de här kolonialväldes intressena hade underblåst det här. Det finns inte på en karta. Det är bara så. Och det är ju dags för fler att förstå det här på det sättet. Det går inte annars. Och här hemma har vi naturligtvis Sida och Naturskyddsföreningen, snappade vi upp på nätet där. Och ja, Sida är ju vad det är, och det är ju mycket speciellt naturligtvis. Under väldigt lång tid ingen bokföring alls, och det kan man ju tycka borde kanske Sida ha, men det har inte varit så. Och ja, Inga Vitalenius skrev ju på Aftonbladet till och med i
för ett par år sedan att de har sida om sida då, de har noll koll alltså. Noll koll. Och vi snackar miljardbelopp. Och det är noll koll. Då undrar ju vän av ordning, vad beror det på? Beror det på att de under lång tid, många år och decennier kanske, misslyckas med att anställa en enda person som begriper någonting? Om vi ska ta henne på orden då. Eller beror det på att det här är en riktigt Stockholms byråkratiskt utformad institution som faktiskt bedriver det här systematiskt som syfte? Det ena eller det andra. Vad kan det möjligen vara? Och det är ingenting som folk i allmänhet tycker eller tänker så mycket om. Utan de vill inte engagera sig. Men nu har vi så att säga inte så mycket tid kvar längre på oss att låta bli att engagera oss. Eller de har inte det. Vi har betydligt mer tid. Men som sagt, det gäller nu att bita ihop lite. Och när det gäller vindkraften då, om vi talar ju ändå om samma bakomliggande exploateringsintressen, så har vi då samma jävla investor igen. Så tog ABB hem en order då för ett antal år sedan när det gällde öka användning av vindkraft i Texas, de här som inte fungerar. Och de flesta av oss har väl då kanske kunnat konstatera att de här vindkraftverken här uppe på, ja, så att säga, det norra halvklotet och så här långt norrut, då blir det ju kanske vinter då. Och på vinter så kan det ju möjligen tänkas vara så att det går åt mer el. Och då ökar inte verkningsgraden på vindkraftverk, utan den minskar. Men det här kom man inte på innan man byggde dem. Nej. För problemen med elen är att den går inte att lagra. På det sättet. Det är ju därför de här styrsystemen är så viktiga. För att avpassa produktionen hela tiden till konsumtionen. Det måste balanseras. Och det är ju jättekomplexa system det här. Och det är mycket datorer som jobbar i de här sammanhangen. Och det är någonting som folk kanske inte tänker så mycket på. Men som sagt, SIDA är ju ett bestickningsorgan. Och SIDA finns 100% säkert med i de här frågorna som barnhandelsminister Lena har att hantera nu. Helt jättesäkert. Och det har som sagt förmedlats ett och annat bidrag via SIDA. Och de har inte sällan hamnat i fickor som har fattat beslut som har gynnat de här globalistintressena. Så skattemedlen har alltså gått till att öka intäktssidan för Investor och den djupa staten. Det är ju inte sådär jättesvårt heller. I USA när det gäller den historien med valfusket, så har Bull Durham, och han har varit ute och lite förhörsrunder så här, och han har fått tag i den här Josef Mifsud från Malta och Cambridge också då, och han som då så att säga var på Papadopoulos om det här med avlyssning för att få fast eller dit honom på det här, de skulle skaffa de här FISA-orderna. Men det här Mifsud-historien, han är lite intressant. Och Mifsud och Malta är någonting som man ska ta fasta på. Därför att det finns flera personer som heter Mifsud Malta. Allihopa är i opinion. Ja, inte kanske fler än då, men kända i alla fall. Som är i opinionsbildningsvängen. Opinionsbildningseffektsökare helt enkelt. Och det är lite fantastiskt sådär. Och bland de här finns det någon som till och med konstaterar då att hela Lockerbie-prylen är ju faktiskt en setup. Den här tändmekanismen för laddningen, den är lite ditlagd efteråt.
och så vidare. Det här är också MIF-ord. Och så finns det någon fotbollskorruptionsjournalist. Han heter också MIF-ord. Och Sverige var ju trots allt då rätt så korrumperat när det gäller fotboll. Då tog man till och med upp Stockholms byråkratin i inslaget. Kan ju vara värt att checka det igen då kanske. Men som sagt, Durham kommer att komma tillbaka i just verkligheten och skillnaden på honom och många andra, det är att han inte figurerar i medier. Han har inte skrivit böcker. Han är liksom ingen strålkastarljussökare, höll jag på att säga. Men han söker inte scenens bekräftelse på det viset. Och det kan ju vara klädsamt om man ska hålla på med rättshantering. Och det som främsta grej då. När man spräcker såna här trafficking-ringar i Chile, det är ju så att säga, the child, menar. Det är barntrafficking i Arizona, då kan man väl säga att då är det som det är igen. Och det gör man med sting-operation. Vad är det för någonting? Och det är så här man så att säga planerar långt innan man håller på med infiltratörer och grejer och har så. Och det kan man ju säga att hela valprocessen och upptakten och valet så här, det är också en sting-operation för från Donald Trumps sida, den 45:e presidenten då, som det är uppenbart om man tittar på de exekutivorderna att han planerade ju någonting genom när han skrev de här. Det fanns ju en tanke bakom alla de här grejerna. Han skrev inte bara så, utan han hade tänkt något, eller någon hade tänkt något i alla fall. Och det här löper parallellt då med den här stingoperationen på Arizonas politiker då. Det är ju lite, ja, konstigt. De är ju lagstiftare de där. Nu har man tagit då ett 40-tal såna här. Och det skulle ju vara mycket förvånande om man inte kommer vidare i den delen med. Den här går man ju ut med när man så att säga har ett fullödigt utredningsmaterial man inte tror man kan få ur med. Då går man ut med den här typen av uppgifter. Innan dess gör man det inte. Utan det är när man är klar med utredning, så då kan man gå ut med sina möjligen. Men normalt sett så går ju faktiskt och råder ju förundersökningssekretessen tills dess att åtal är väckt och förundersökningen är avslutad, och den är väl förmodligen det här då. Men det kanske är lite annorlunda i amerikansk rätt, och framförallt när det här handlar om så att säga exekutivordrar i grund, för det här kan ju också, delar av de här utredningarna kan ju ligga inom ramen för, i den mån det nu berör samma personer, så kan ju det ligger inom ramen för den exekutivord som Donald Trump skrev 2018. Det vet man ju inte. Och det här är ju naturligtvis planlagt sedan länge. Såklart. Och det får man också tänka på. Det är inte så lätt för HD att blunda, säger vi. Och det finns alltså rätt så vassa matematiker och så akademiker, finns några sådana i USA i alla fall. Här är det mer tveksamt då, med hänsyn taget till hur de sitter och samtycker och utan att säga någonting, så är de rädda om lönen. Så mycket värt var det egentligen med den moraliska spänsten eller den känslomässiga kompassen då. Och det blir ju vad det blir då, helt enkelt. Och ja, i USA så kommer det bli svårt för högsta domstolen med hänsyn taget till den här växande skaran som framhåller att det här, det är så där helt enkelt. Det får vi nog konstatera. Vi har en rätt så intressant poäng med det här med att de uppfann medicin mot covid för 50 år sedan här i Sverige. Ja, och det visste ju inte, eftersom det här företaget som i de, när de uppfann det här då, eller där de uppfann det här, så ja, det blev ju uppköpt av AstraZeneca och så, och patenten och såna här grejer, och även kanske utgånget då, jag vet inte. Men det missar de. Men de här killarna som, eller gubbarna som uppfann det här, de hade hela tiden trott att det, ja, men det föll lite mellan stolarna tydligen. Mm. Ja, vad ska vi säga? Det är
som det är helt enkelt. Det kommer upp i olika internationella medier att hur till exempel Storbritanniens stad då 45 triljoner dollar från Indien då, så drar man en resumé över hur det här gick till med de brittiska ostindiska kompanierna och det här. Och det här är alltså samtidigt som Ericsson etablerar sig i Indien, Kina och så vidare. Och ja, som sagt, det ena ledde till det andra. Och information är den, så att säga, överlägset största delen i det moderna kriget. Och den som kontrollerar informationsflödena är den som bestämmer utgången av det moderna kriget. Helt säkert så. Och nu har ju läckagen, så att säga, blivit så stora, så horisontalplanet, så nu är det inte lika lätt. Som tidigare var det bara vertikalt, nu är det ju inte det längre. Även om det finns, ja, så att säga, vertikala element fortfarande kvar i det här. Vad händer om Apple och Google plötsligt stoppar BankID-appen? Ja, det kan man ju säga. Och Piratpartiet är då naturligtvis någonting som inte är att lita på dem heller. De hamnade ju i EU där och en del fick göra fina karriärer och så vidare. Och ja, ja, men de hade i alla fall en bra fråga som de höll i ett tag. Det ska man ju säga. Men nu försöker man med någon ledare här då i Computer Sweden. Men, eller om det bara är en artikel, men spelar ingen roll. Det som är poängen i det här, det fanns alltså fram till, ja, ska vi säga, 12, 13, 14 möjligen. Någonting som heter Mackity Maps. Och det var ju så att säga en interaktiv historia där man kunde trycka på, söka på Investor AB till exempel då i ett sökfält på en sida, och sen plockar den upp alla kopplingar som fanns på, eller vilka personer som fanns, eller vilka kopplingar de personerna hade till andra bolag, eller om det fanns ytterligare bolag till person och så vidare. Och kunde man få det att växa hur stort som helst då. Men då har man ju då gjort så att man får ju enligt de här olika datalagstiftningarna då, och då så där upphovsrätten då, har man blandat in, och det som vanligt samma gamla intresse som ordnar den saken. Då kunde man inte ha de här längre. Och i den mån det fortfarande fanns möjlighet att de skulle finnas kvar, så ja, då köptes de helt enkelt upp bara, och sen lades de ner. Punkt slut. Men som sagt, som vi tycker, släppet motsvarande Mackity Map-program och den djupa staten är död innan veckan är slut helt enkelt. Och de flesta ser ju faktiskt, det här blir ganska tydligt och bra med den här bank-ID-frågan. Faktiskt. Det är ju ganska så, om BankID, alltså ett enskilt nyttointresses ID-handling då, eller BankID då, är någonting som krävs för deltagandet i det allmänna samhället. Ja, då är det som det är helt enkelt. Det blir inte så bra på sikt, jättesäkert. Och på tal om det här med internet då, det är ju oftast det vi pratar om, så hackare har kommit åt källkod i den här SolarWind-historien. Ja, det var ju förärligt att någon har hackat det där. Men någon kan ju ha haft hjälp eller skydd när de hackar där. Det kan vara en kvalificerad enhet också, eller instans eller entitet som har gjort det där också. Men de kanske har haft skydd av en exekutivorder för det här. Och i vissa givna skeden så har man gjort de här inbrytningarna och säkrat data av olika former och omfattning. Det ska ju naturligtvis inte uteslutas att det är vad den här Space Force har ägnat sig åt. Därför att tidigare har man ju haft då FRA i de här sammanhangen från NSAs sida. Och det som står i den här Swedish Kings of Cyber War. Och det kanske inte hade varit så där helt lyckat att be dem om hjälp. Kan det vara ett av skälen till att man skapade den här Space Force möjligen? Det kan det ju kanske vara, om man säger så. Och så tänker vi på
Tesla och satelliter och S-Range och så vidare och så där, och rymdstyrelse och annat som kan vara bra. Man har från Aftonbladets sida blivit lite orolig för det här med vad Lindsey Graham håller på med. Och ja, jag vet inte vad vi ska säga. Han kanske tror på rättssystemet och dessutom kanske till och med läsa en exekutivorder. Vem vet? Det skulle ju kunna vara så i alla fall. Möjligen. Samtidigt som man ska upprätthålla kulisser och så vidare. I så motto. Det är nog vad det är. När det gäller Arizona förresten och John McCain. Och John McCain då med avseende på att han och Lindsey Graham faktiskt ja, frotterades med varandra bra länge där. Och i Ukraina till exempel också. Med, på en massa bilder med Berkut-soldater. Och det var ju lite sådär. Och det är väl frågan om det inte där var i säcken när det kom i påse. Men frågan är väl om inte den säcken även innehöll en massa pedofilgrejer, dock inte mot Lindsey Graham så vitt det har hörts. Men frågan är väl i den andra fallet där om det inte kan ha varit så. Men det återstår väl att se då. Det är naturligtvis inget som kommer att hållas undan vad det lider. Och ja, på tal om den där typen av jävla hantering så är det då en för detta borgmästare i Florida som är ja, åtalad nu för innehav av barnpornografi. Och det här sker också samtidigt. Han ja, har väl varit under uppsikt en bra tid, och det är så att säga, det är någon form av stingverksamhet det här också. Och det vidden på det här, det säger ju att då är det ju någon form av samkoordination i den delen såklart. Och det får man inte glömma bort heller. Och som vi sagt, man får komma ihåg det här med migrationen igen då. Inte ens Vilhelm Moberg på den tiden hade missat det här. Han visste precis vad det är. Han missar inte innebörden av migrationsvapnet alltså. Nej. Så är det inte. Det är fruktansvärt naivt att hålla på och bladdra om det här med ja, den ena och den andra och så en indelning i ett land eller vad det nu är för någonting alltså. Och sätta det som själva problematiken. Det är för fan det som har varit syftet hos den som har instigerat hela skiten. Nej, men jag kan inte ställa sig och peka på de individerna som är liksom, de är ju bara verktyg. De har ju inte ens en aning om vad det här handlar om. Det skulle inte fungera. De vet ju inte det. De är grundlurade de också. Och ja, det blir de som man kan grundlura helt enkelt. På det viset. Och ja, det är bara typiskt då att Joe Biden, han, ja, Department of Homeland Security, de släpper in migranter då i Kalifornien. Ja. Men det är just därför alltså. För att folk ska förstå vad det här är för någonting. Det är politisk teater, och tro att det ska bli någonting bättre i samhället genom att angripa det som initieras och instigeras för att bli angripa. Alltså det blir ju inte så. Det är ju inte så att inte Investor klarar av att räkna ut effekterna av det här. Det gör de helt säkert. Och det, alltså om det var så att, ja men okej, då får de bort det där, då vill de att de ska få bort, men då har de något annat på gång. De kör det där så länge det går då. Men det kommer bara nya grejer i så fall. Det går liksom, man måste ta kärnan i det här. Vad är grunden till det? Varför händer det? Vad är det som får fram eller för med sig att det blir just en utveckling? Vilka syften? Det är där. Vi kan inte titta på det som är bara konsekvenserna av deras syfte. Det går inte alltså. Och ja, det är väl så att man har stämt
då de här företagen, ja, så att säga, bakom de här historierna i Texas. Och det kommer naturligtvis föra med sig saker. Så är det också. Och visar det sig att det här ingår i kombination med de här exekutivorderna i någonting som kan bli då betraktat som högmålsbrott, då blir det ju som det blir helt enkelt. Då är det ju beslag på alla de där grejerna enligt exekutivorderna. Och där kan vi ju notera då att det första Biden gjorde då innan det här, alltså första dagen alltså, så upphävde han den här exekutivorden som handlar om energisäkerheten, eller energiförsörjningssäkerheten ska jag säga. Det kan ju vara värt att notera nu. Och ja, nu var det ju bara 100 miljoner dollar som en familj stämde på här. Och det kan man ju tycka är lite för lite kanske. Nej, men det, alltså, alla förstår liksom att det här kommer ju ta vägen dit det ska ta vägen. Och ja, i Sverige har svenska pensionsjättar det, ja, det är så bra. Så de täljer guld på Spotifys värdeökning med 500%. Och som sagt, det här aktiepriset eller aktiekursen på Spotify, den ökar alltså. Det är inte alls någon finansiell tillgångsprisinflation. Det handlar om det inte något. Nej. Och ja, det är faktiskt en reell värdeökning. Ja. Det är dags att fundera lite på vad ord betyder och har för värdeladdning med sig egentligen. Det är, ja, typiskt. Vi valde att plocka upp det här med Myanmar och Burma alltså. Det heter ju Myanmar här och det är ungefär som Belarus och Vitryssland, så jag tror vi ska återgå till Burma faktiskt i den meningen, eftersom man i medierna här vill att man ska säga Myanmar, så får vi nog ta det som intäkt, för det ska man inte alls göra. Men hur som helst, för några år sedan här så barn arbetade upp till 14 timmar om dagen i H&M-fabriker. Och så vidare. Det där är kanske någonting att tänka på nu. Avståndet mellan H&M och familjen Persson och Investor är ta med fan obetydligt. Det är inte mycket att bry sig om. Man har kommit på att tyska specialstyrkor har varit och övat fallskärmshoppning och haft sig i Arizona förra året. Och det här var så hemligt så att FBI kontaktade sedan tyska ambassaden i USA för information, men ambassadpersonalen kunde inte klargöra situationen eftersom de inte hade någon information om de militära övningarna på grund av deras höga sekretess. Situationen löstes efter att byrån ringde flera gånger till Tyskland. Ja, det ska man väl tänka på nu. Och det fanns säkert ett syfte med den övningen också. Och med den höga sekretessen. Det fanns alldeles säkert en planläggning bakom det där syftet också. Det är alldeles säkert, eller det syftet ledde till planläggning, kanske vi snarare ska uttrycka det som. Och Tyskland är ju en stor faktor i Europa. Och det spelar roll i Myanmar i det här. Och Tyskland är extremt infiltrerat av den djupa staten. Sedan andra världskriget, eller upptakten till andra världskriget, eller vad man ska säga, första världskriget också då, så här. Och det är, ja, en annan sån här historia är ju då i de här sammanhangen alltid shipping, eller vad man ska säga, de gamla ostindiska kompaniernas, ja, maritima makt då. Och ja, vad ska man säga, de här smugglingshistorierna, det är någonting som kommer upp, så här smugglar man och där brukar man artiklar om det här kommer upp nu. Och ja, Stena är en stor aktör, om inte världsledande, en av de världsledande i alla fall, när det gäller shipping. Och har då ett otal terminaler runt om på jorden. Mm. Av en eller annan anledning. Och det här är ju naturligtvis, om man tittar bakåt i stort, man är i början på 1900-talet med Ostasiat och
ja, Gustav Oskar Wallenberg som var där nere då i Japan och skrev de här avtalen och ja, förlängde opiumavtalen helt enkelt. Ja, det är liksom samma nät och det är bara tätare maskor hela tiden. Det går så där för herr Cuomo den äldre då, alltså Chris Cuomos storebrorsa. Och nu heter han alltså, han är anklagad för att vara gangster då av floods of people, alltså flodvis med folk. Och ja, precis, vad skriver Expressen i saken? Den strategiska partnern till CNN. Chris Cuomo, han får inte skriva någonting alls eller säga någonting alls om det här. Talar man tydligt om. Men det ligger ju som sagt nära till hans och den här historien med Joe Biden då när Expressen gick ut med att skippa det här med, som vi tog upp nyss, med Parisavtalet. Då hade man en stor skylt då där och stod att då Expressen samarbetar strategiskt eller motsvarande då med CNN. Och det kan man ju tycka idag, det verkar inte så läge liksom. När det gäller Israel så är det återigen, det är ju det här, vad är det här för någonting egentligen? Ha en hel stat grundat på en religion liksom på det viset, är det riktigt, riktigt, är det demokratiskt det? Kan man då ha lika för alla då om de inte är religiösa? Blir inte det svårt? Måste det inte utgå ifrån människorna och landytan för att det ska vara möjligt ens? Och sätta in ytterligare, det verkar lite knöligt att få det riktigt rättvist då. Men det är som sagt, det får faktiskt folk, ja, det är som det är. Den här banksfären som finns på jorden, den är ju vad den är också. Och Nordens största bank är Nordea och lustigt nog så finns det en amerikansk investeringsentitet då som, ja, vad ska vi säga, helt plötsligt kräver egentligen Nalle Wahlroos Sally Hedengång, inte riktigt, men nej, Sampo måste lämna Nordea. Jaha, bara sådär. Och det får man väl se som tämligen dramatiskt. Vi kan inte alls föreställa oss att syftet är att Nordens största bank ska finnas kvar under en övergångsperiod, men utom kontroll för den djupa staten, kan vi väl säga då om det. Och det är väl ganska så troligt helt enkelt. Och så har ju då den här barnhandelsministern och ja, det är den här chilenska brottsutredningen som är rätt så, vad ska jag säga, vidlyftig då, den är stor. Ja, och den inleddes i februari 18 då, och ja, tusentals misstänkta illegala adoptioner och däribland hundratals svenska, alltså någonting som har varit systematiserat, och då finns det pengar inblandade i det här, det är alltså barntrafficking vi pratar om då, fast då har man kanske till och med gjort det lite mer lagligt på något vis. Och det är ingen ände på det här, och ja, det är bara att konstatera det att de här utredningarna växer såklart, och det är ju så att sammanlagt av svenska par blir ju föräldrar till närmare 60 000 utländska barn. Det är några stycken vi pratar om här alltså. Och ja, det har ju med ekonomi att göra det här. Alltså det är ju så mänskliga tragedier så det liknar fan ingenting alltså. Och det här är någonting som har varit understött från statens sida då. Det är, ja, tillsynsmyndigheten MFOFS generaldirektör Per Bergling kan på en rak fråga från DN inte garantera att alla adoptioner till Sverige är rättssäkra och etiska. Jag vet inte exakt vad man ska säga. Det är Stockholmsbyråkratiskt.
och tragiskt. Och ja, vindkrafterna var som sagt orsaken till nedgången på kraftförsörjningen i Texas, och vi alla undrar ju då hur fjällvärlden då ställer upp, och där är fjällvärlden är ju oftast då kanske lite kall på vintern då, och man måste då bespruta eller hälla glykol på de här, hej vad det går, och miljöeffekten av det är inte utredda, och det är svenskt, det är svenskt. Men det är ju så att säga exponenterna av svenskt lönesart nu som exponeras, och det är ju vad det är. Och för att göra det dumma lite dummare då, ja, vad ska man säga, det är Magnus Ranstorp då som får väl gå för att vara en riktig jävla stjärna alltså. Och då ska man säga att det är hyfsat sarkastiskt. De här studieförbunden som Sverige håller sig med, de har ju då, ja, Magnus Ranstorp har då kommit fram till att det här är rena bankomater helt enkelt. Det är bedrägeribankomater, och då undrar ju då, vad är det för några människor som går på de här studieförbunden då? Ja, men det kanske är de här, många av de här kanske är då som har kommit hit alltså, som har migrerat hit. Immigranter. Men om nu den här experten och terroristkännaren då, Magnus Ranstorp, har konstaterat det här så mycket, att det här är rena bankomaten, det här handlar om miljarder alltså. Borde inte, vad har säkerhetspolisen gjort åt det här då? Är det därför säkerhetspolisen inte vill ta hem de här människorna som är nere i Syrien, som är svenska medborgare? Har de fått pengar av de här studieförbunden? Är det ett av sätten man har finansierat det här på? Kanske. Hur kommer det sig att det inte har stoppats? Överhuvudtaget. Varför har de inte gjort det? Hur kan det komma sig? Hur kan det komma sig att det fortgår? Ja, det finns som sagt en hel del frågor i det här som är rätt uppenbara och som man så att säga kanske inte behöver tänka så mycket för att se svar på ändå. Men hur som helst, det är dramatik på, och alla kan se att det är helt uppenbart galet nu. Och vi har väl egentligen inte mycket mer att säga idag om det här som har varit senaste dygnen, men som sagt, det kommer idag nya saker också, så vi får väl ta och laga efter läge lite nu och kanske ta en snabb rapport mellan då, vi får ju flagga för det hela tiden. Och som sagt, ni ska ha stort tack för att ni hänger på och att ni medverkar till den här världens största folkbildningskampanj genom tiderna, och vi måste fylla våran roll här hemma. Och det är viktigt att man lägger manken till alltså. Och ni är som sagt världens främsta publik i de här frågorna. Och ja, det är bara tillsammans som vi kan göra det här. Och vi för vår del här, vi är tacksamma för ert bidrag alltså, ert engagemang i det här med att följa den här kanalen. Era vänner gör detsamma, och ni ska inte vara så oroliga för de där siffrorna, för du vet vad det är. Och det är nog en del, vi kan säga så här att vi tappade hälften av alla nya prenumeranter samma dag som Joe Biden blev president då, om vi säger som så. Men det var en subtil signal sådär. Men det är som det är stackel på YouTube, så det var inte, need not to worry. Det finns anledning. Så det är som det är med den saken. Men som sagt, och även tack för gåvor och bidrag på Swish och Patreon, och framförallt att ni bidrar med ert ökade medvetande genom att fördjupa er på karlnorberg.se, och naturligtvis haka på Telegram också. Med det så tackar vi väl för den här måndagen, och sen så får vi väl se om vi hörs imorgon eller på onsdag. Okej, en trevlig måndagkväll då.